Då så går vi vidare till C, cirkulation. Obesa personer har nog en kännedom att de har en ökad risk för hjärt och det här är mångfaktoriellt. Dels så är njurarna påverkade så vi har en tubulär reabsorption av vätska och det här kommer i sin tur ge en ökad intravaskulär blodvolym det här kommer i sin tur då leda till en ökad kardiok output. Vi får en hypertoni, vi får en hypervolymi och det här ger under lång tid ökat hjärtarbete som kommer resultera i en vänsterkammarsvikt. Därtill kommer att många av de här patienterna, som jag nämnde förut, lider av just en obstruktivt syndrom. Det här innebär ju, om det går obehandlat så kommer man få en pulmonell arteriell hypertension som med tiden kommer leda till en högerkammarsvikt. Så med tiden så kommer vi stå där med en biventrikulär svikt förorsakad av obesitas. Dessutom så leder övervikten eh, till en fettinfiltration av repvinningssystemet vilket kommer ge en av eh, Det här ger då en ökad risk för arytmier, dels förmaksflimmer men det finns också en markant ökad risk för plötslig hjärta hos de här patienterna. Och man har sett en korrelation mellan ökad BMI och ökat QT-intervall. Så det här är något vi behöver ta hänsyn till och veta om när vi doserar våra läkemedel, som till exempel. Det är då också, som sammanfattningsvis, mer vanligt med ischemisk hjärtsjukdom. Och och hjärtsvikt i den obesa delen av befolkningen. Och där är framförallt allt hjärtsvikt en dominerande riskfaktorn för postoperativa komplikationer. För om man jämför hjärtsvikt med coronalsjukdom så är även en kronisk stabil hjärtsvikt i kombination med större kirurgi ger en två till tre gånger så stor 30 dagars mortalitet. Och det är jämfört med en annan sjukdom, så jämfört med en frisk patient så har man en markant ökad risk för det här. Och det gäller faktiskt även vid mindre kirurgi. De här patienterna har, som jag sa i början, ökad intravasal volym. Men det här betyder inte att de har en större blodvolym per kilo, utan de ligger snarare åt det lägre hållet, så mycket som ner till 45 ml per kilo. Och det här är patienter som vi alla hanterar, både de obesa och de icke-obesa, som har kardiella riskfaktorer. Men vi behöver vara medvetna om att det är en ökad förekomst i den här delen av befolkningen och ta hänsyn till det när vi gör våra pre-bedömningar och anestesier. Så, det finns mycket att tänka på vad gäller cirkulation på de här patienterna.